Hej och välkomna till en serie korta filmer producerad av Export Music Sweden om den elektroniska dansmusiken. Hur mår den? Vad är utmaningarna? Vad är möjligheterna så här snart 2 år in i en pandemi? Och i det här avsnittet ska vi prata med bokningsagenterna. Den ack så viktiga kopplingen mellan artisten och scenen, DJ:en och klubben. Hur tar man hand om sina artister när man inte kan boka dem någonstans? Hur hjälper man dem utvecklas? Och kan det här tomrummet leda till nya idéer? Från bokningsperspektivet har det ju handlat om att ställa in mycket spelningar, reschedula mycket spelningar och ofta reschedula ytterligare en gång eller 2 eller 3 gånger också. Så mycket jobb för att kunna ha gigs i framtiden i stort sett. Especially for new artists now, it's really difficult to get booked because I also see it, for example, in the club. I have maybe still a couple of months to reschedule. So there's no place for new artists to book now. Of course, I try to push them in, but I have contractual agreements with artists that I booked before COVID still. So yeah, I can imagine as a new artist you want to bring yourself in, but yeah, how? Allting som är uppbyggt i strukturer genom decennier har ju raserats för oss och för de flesta. När man först tror att det här ska vara en tillfällig, som man trodde när det kom. Det här är klart, det här är nog över till sommaren trodde vi. Och man valde att behålla anställda, vi valde att skjuta fram vissa grejer till ett halvår, några månader. Det blev ju en slakt för många tror jag. Och många har försökt hanka sig fram och så vidare. Och några överlever inte. Väldigt liten del från staten. Väldigt lite. Sedan jobbat med lite olika projekt. Hjälpt några av artisterna vi jobbar med att starta skivbolag. Gjort lite mer PR i den bemärkelsen. Hjälpt till vissa artister också som vi jobbar med bokningarna. Hjälpa dem att hitta andra inkomstkällor som inte är gigs ändå. Kan vara collabs med klädmärke, göra egen merchandise, hjälpa till med produktionen för det. Så lite olika projekt, alltså musikrelaterade projekt men då inte bokningar. Hur skulle du säga att mediebevakningen av den elektroniska dansmusikscenen ser ut? Ingen mediebevakning överhuvudtaget på elektronisk musik. Det finns superstjärnor. Vi tar hit superstjärnor varenda månad som är giganter. Som drar tusentals, som berörs enormt mycket, miljontals människor. Som överhuvudtaget inte finns något intresse av att intervjua, att prata, att fördjupa sig. Du vill ju kunna göra som en slags planering, en strategi. Vi vill kunna spela här, vi vill bygga i UK till exempel. Okej, då kanske vi börjar göra lite mindre klubbar och så går de bra. Du kanske gör en mindre show framför en headline act och så kan du liksom bygga upp till att göra din egna show. Men det är ju en process och det är ju något som tar tid och som kräver planering. Och när då pandemin kommer in emellan och då är det ju datum som i den här planeringen då faller bort. Och så ska du börja om och började nu då några månader igen att bygga upp det och sen är det stängt igen. Ja, då blir det ju det går inte att göra planeringen som du hade tänkt innan. Och det som också är roligt att göra, för det är ju det som är en del av jobbet, att göra planeringen och strategin för att bygga artistens gigkarriär liksom. Artisterna har påverkats på helt olika sätt beroende på hur de har utövat sin musik skulle jag säga. Inom elektronisk musik så är ju stora delar av intäktskällorna är ju att de får spela inför en publik. Det finns inga jättestora intäktskällor av elektronisk musik i att sälja fysiska skivor eller sälja LP, vinylskivor och så vidare. Så där ska jag säga att den är ganska stor. För andra artister kanske som lever med pop, mer kommersiell pop, så är den är nog mindre därför att folk ökar sin konsumtion kanske hemma. Eller... Många artister har fått hitta andra inkomstsätt och många har ju gjort streamings eller
Ja, då som sagt starta ett skivbolag, fokusera på att vara vid studion. Men jag tror att det också har varit svårt att, har du gjort då färdig musik så har ju varit frågan, när ska jag släppa det? Ska jag släppa det under pandemin eller ska jag släppa det liksom när är pandemin över? Så att när ska jag planera för att släppa det? Och då är det ju också liksom en PR-kampanj som ska leda upp till den och alltid däremellan. Vi kommer att se en ganska lång period där många behöver återanpassa sig kanske eller komma tillbaka till klubbscenerna. Därför att folk har vant sig att sitta hemma och vara inne. Jag tror inte vi kommer att få se några gyllene, något så här glada 20-talet direkt. Det kommer att ta ett par år. Det som jag ändå har märkt utifrån bokningsperspektivet, det är att människor som jobbar inom events är väldigt bra på att jobba. Och de kan göra saker snabbt, proffsigt, organiserat och få det att hända. Många har ju också byggt sin karriär under pandemin och kunnat kanske dra nytta av sociala medier, kunna dra nytta av att göra musik, vara i studion mer, släppa mer musik på skivbolag, starta eget skivbolag. Alltså att man har faktiskt kunnat utveckla sin egen artistkarriär under pandemin också. Den växer ju enormt, dansscenen i Skandinavien generellt. Så att jag skulle säga att den frodas och den skapar större och större publik och större förståelse och större behov av att vara ute och träffas och mötas. Alla har ju ett intresse av att gå ut och göra någonting. Lyssna på musik och klart att de unga ska gå och klubba liksom. Så att på det sättet så känns det ju ändå som att det har varit en väldigt tuff period. Men att klubbscenen kommer ju finnas där.